wouldn't do that. I'm not a fool to hurt myself. So I was innocent of what they done to me. They was wrong. Listen to me one more time. They were wrong. Oh yeah. Give it to me one time. Give it to me two times. Give it to me three times. Yeah. Give it to me four times. Nevros FC är fotbollslaget från Bredäng, Skärholmen i södra Stockholm. Klubben bildades på svenska nationaldagen 2008 och har sedan dess lyckats klättra i seriesystemet hela vägen till division 2. Men hur startade hela projektet? Det var några killar från Bredäng då, med Kemal som är fortfarande ordförande, några till som sitter i styrelsen. I takt med framgångarna och avancemang för varje division så blev det mer seriöst. Och nu står vi här i tvåan. Föreningen har inte bara en elitsatsning utan också ett stort engagemang för barn och ungdomar. Och målet är att de ska bli södra Stockholms största klubb för yngre pojkar och flickor. Klubbens vision är att förena människor i alla åldrar via fotbollen. För en stark samhörighet och en positiv utveckling i söderort. Det är det familjära. Alltså det är Nevros i det vardagliga. Man träffar jättemycket människor. Vi har en röd tråd där vi vill jobba tillsammans. Både kan vara från spelare till styrelsen till supportrar. Jag ser inga hinder eller gränser i någonting. För att ni sakta ner farten. Då måste de sakta ner farten som har börjat maxa. Men om jag får tillbaka spelet och sätter rakt fart på dem, vad kommer du göra? Du måste aldrig gå fram. Jag sätter den där. Du bara löpa förbi. Gå mot spelare, sätt den i tid. Lås upp backen. Nevros lagkapten menar precis som sportchefen att sammanhållningen är en viktig faktor till framgången. Det är många spelare med, från liknande bakgrund och samma kultur. Många av vi känner varandra från olika delar av Stockholm på grund av fotbollen. Så har vi kommit hit och fått ihop någonting tillsammans. Så jag skulle säga sammanhållningen, kärleken från folket i området som kommer och kollar. Det känns som att man gör något viktigare än att spela division 2 fotboll. Så jag tror det är det som får en att kriga hårdare. Det är inte vanligt att en nystartad klubb kan klättra i seriesystemet på så kort tid som Nevros har gjort. Men hur har de lyckats? Lagets kapten berättar om sin resa. Jag kom hit när de var i division 4. Efter det, när jag valde att komma så gjorde vi en liten satsning samtidigt. Jag tog med mig lite spelare från mitt gamla lag i division 2. Så efter det gick vi upp direkt. Jag började ställa krav på styrelsen. Vi som kom från högre divisioner sa att vi kunde facit för att kunna gå upp. Så de hjälpte till. Klara 3-4 första året. Sen kvala till 2 andra året. Sen kom 3 i division 2. Så det är en pågående process. Man får ta många bitar utanför själva fotbollen. Men det är en del av det. Det är charmen i det. Nevros framtidsplaner är att inom en 5-årsperiod spela i Sveriges näst högsta serie, Superettan. Målen är alltid, våra mål är alltid vinna varje match. Det finns inga annat. Vi försöker komma hit, försöker vinna varje match. Ni ser, vi försöker checka upp varandra på träningen. Målet är alltid att gå upp, annars spelar jag onödan. Så förutsättningarna ser bra ut, truppen ser bra ut. Får vi ihop det, så jag tror våra största motståndare är oss själva. Jag tror det kan gå hur bra som helst.